Vi ska försöka bevisa att arean av en triangel är lika med basen multiplicerat med höjden. Och så dividerar vi alltid med 2. Och här har vi skrivit det. Arean av en triangel, kallar trianglarna för T, är lika med basen gånger höjden delat på 2. Och här är ett exempel på en triangel. Höjden är alltid vinkelrät mot basen här. Det är en definition av höjd. Och så är det den längsta sträckan som är vinkelrätt mot den, så upp till toppen här då. Och eftersom det avståndet på den punkten är som störst från den, då kallar vi det här en höjd. Så det här är basen och här är höjden. Den är höjden alltid vinkelrätt mot basen. Och vad behöver vi veta för att kunna börja göra det här? Jo, för det första måste vi veta att arean av en rektangel, som vi kan kalla arean av R, så säger vi att R är vår rektangel. Det är lika med basen gånger höjden. Det här behöver vi veta, annars kommer vi inte komma någon vart. Och här är ett exempel på en rektangel då. Det är 4 sådana här sträckor. De här, den är parallell med den. Den är parallell med den. Och alla vinklar är 90 grader. Det kallar vi en rektangel. Och arean för den får vi om vi tar basen gånger höjden. Så har vi hela arean här inne. Och det kallar vi arean av en rektangel. På samma sätt som vi kallar arean av en triangel. Kan säga för om vi vill också. Arean för en triangel. Sen måste vi också veta att areor kan adderas. Nu räcker det inte att bara veta dem. Men med hjälp av de här två så bör vi nu kunna visa att det här stämmer. Och då måste vi dela upp det i 3 fall. Vi tar fall nummer 1 som är det enklaste fallet. Det är att höjden är samma som en sida. Och i detta fallet, här har vi en sida och där är höjden precis på sidan. Och det kallar vi ofta en rätvinklig triangel eller en rät triangel. En rätvinklig också. Det finns kärt barn och många namn. Och den här rätvinkliga triangeln, den är enklare att visa då. Vi kommer börja med den. Sen kommer vi använda det vi får ut av ettan här för att visa att tvåan stämmer. Och sen fortsätter vi vidare till 3:an. Vad vi då måste övertyga oss till att börja med är helt enkelt att det här är alla fall av trianglar. Och att det finns inga fler än de här. Så att 1:an, 2:an och 3:an är alla trianglar. Det vet jag inte om man kan visa, eller, men vi kan övertyga oss om det i alla fall. Det finns inga fler trianglar än de här. I sådana fall kanske någon kan hitta en annan typ av triangel. Då höjden varken är utanför eller innanför, eller samma då. Höjden måste ju vara någonstans. Antingen är höjden utanför triangeln som den här, eller så är den innanför, eller så är den rakt på. Det finns liksom inga fler fall då, säger man. Så att, här har vi alla fall av trianglar. Så vi kommer börja med 1:an nu. För att försöka visa det här. Så då går vi till 1. Och då ska vi visa att den räta triangeln har arean basen gånger höjden inom 2. Så ska jag försöka skissa av den här nu. Så där. Och det behöver inte vara så himla exakt. Men något ungefärligt. Och den är ju rät här, var det vi sa. Och det kallar vi höjden och det kallar vi basen. Vi ska konstruera en rektangel runt den här nu. Och ett enkelt sätt att inse det på är att vi kan rotera den här. Och lägga den sådär. Så då kan vi härifrån rita ett streck. Oj. Nej, jag orkar inte göra så här. Så. Och vad vi nu ska övertyga oss om är att den triangeln som är här är samma som den triangeln som är där. Det är alltså samma triangel. Här är en och där är samma. Och ett annat sätt att göra det på är att vi vet om då. Efter vi har konstruerat den biten här upp till höjden. Så måste ju den vara H. För den är ju rät här också och då måste den här uppe vara B. Och de delar ju den här sidan. Alltså är den sidan lika med den. Längden av den sidan lika med längden av den. Längden av den sidan är lika med längden av den och de delar ju den här längden. Och om alla längder är lika, då säger vi att de är kongruenta. Och ett synonym för kongruenta figurer är att det är samma figur helt enkelt. Så den triangeln som är här är samma triangel som den som är här. Men vi kallar dem olika till att börja med bara. Vi kallar den T1 och T2. Hela den här figuren som vi har nu, allt det här, det kan vi kalla vår rektangel. Den skriver vi R, för det här är en rektangel. För den uppfyller definitionen av en rektangel. Den sidan är parallell med den och den sidan är parallell med den. Och så är alla vinklar, den och den är 90 grader.
Då har vi en rektangel. Arean av den här rektangeln måste vara lika med arean av den plus arean av den, för vi får ju addera areor. Så det måste vara samma som arean av triangel 1 plus arean av triangel 2. Och sedan innan så vet vi hur man räknar ut arean av en rektangel. Det är ju basen gånger höjden. Så basen gånger höjden är arean för hela den här. Så det här är basen gånger höjden. Arean för triangel 1 vet vi inte hur man räknar ut den. Det är det vi ska försöka visa. Men däremot vet vi att eftersom triangel 1 och triangel 2 är exakt samma figur, så måste arean för triangel 1 vara lika stor som arean för triangel 2. Eftersom det är samma figur. Då är arean lika och vinklarna är lika. Allt är liksom samma. Så istället för area av triangel 2 så kan vi skriva area av triangel 1. Eftersom de är lika. Så vi skriver area av triangel 1 plus area av triangel 1. Men så skriver jag 2 i alla fall. En etta här ska det vara. Så. 1. Och det betyder att vi har ju två stycken area av triangel 1 här. Så då får vi att basen gånger höjden lika med 2 gånger area av triangel 1. Men vi vill inte veta vad två stycken area av triangel 1 är, så vi vill ju dividera på 2. Nu ska vi skriva sådana ekvivalenspilar här emellan också, för det vill vi ha. Det är så samma påstående här. Nu delar vi med 2 då. Då får vi basen gånger höjden genom 2 lika med arean för triangel 1. Och då, nu har vi visat det, vilket skulle bevisas. Men vi har ju bara gjort det för rätvinkliga trianglar än så länge. Då höjden är samma som en sida. Men det finns ju andra typer av trianglar. Det här är ju inte den enda typen av triangel. Så vi behöver visa lite fler fall. Då går vi tillbaka till fall nummer 2 här. När höjden är utanför triangeln. Som det ser ut så här. Då ska vi försöka visa att det stämmer då. Så då går vi till fall nummer 2. Här har vi tvåan och så ska vi se om vi kan få till något fiffigt här. Jag ska försöka kopiera den figuren så gott som möjligt. Så där ungefär. Och då måste höjden vara här utanför, för den ska ju hela tiden vara vinkelrätt mot basen och så ska det vara den längsta sträckan. Och därifrån och ner hit är ju den längsta sträckan. Så den här biten kallar vi höjden. Och här inne har vi vår triangel. Kan kalla den för T1. Nu får vi införa beteckningar på lite olika grejer här för att det här ska bli vettigt. Vi kallar den här sidan för X. Och den här sidan för B minus X. Då blir ju hela den här biten. Det blir ju B. För om vi tar den plus den, då har vi bara B kvar. Så hela den här biten kallar vi B. Vad vi vill visa nu är att B minus X gånger H, det är lika med arean för den här triangeln 1. För basen på den här triangeln kallar vi B minus X nu. Och höjden på den här triangeln kallar vi för H. Så vi vill visa att B minus X, som är den här biten, det vill säga basen, gånger den här höjden, och så delar vi alltid på 2, det är arean för den här triangeln. Och då gör vi precis som vi gjorde innan. Vi konstruerar sträckor ut hit. För att vi vet ju ganska mycket om rektanglar, så det är smart att konstruera rektanglar då. Så är den rätt här och då är hela den här biten en rektangel. Och vi vet ju att aror är additiv också. Alltså måste arean för den här rektangeln, det vill säga för hela den här figuren, det måste ju vara arean för den plus arean för den plus arean för den. För vi har ju 3 trianglar här nu. Vi kan kalla den där T2 och den T3. Så om vi plussar ihop den plus den plus den, då måste vi få hela den här. Så det här kan vi kalla arean för T3 plus arean för T2 plus arean för T1. Vi vet ju att arean för rektangeln är basen gånger höjden. Och så vet vi också att vi får subtrahera saker, för nu har vi en ekvation här. Så vi kan subtrahera dem på båda sidorna för att lösa ut den, för det är den här vi är intresserade av. Så vi skriver arean av rektangeln är basen gånger höjden. Det har vi den biten här. Och nu ska vi subtrahera arean för T3. Och T3 här är ju en
rätvinklig triangel, och den vet vi hur man räknar ut redan. Så det måste ju vara basen gånger höjden. För den biten som är här uppe är ju basen och här är höjden. Så arean för den här T3, det har vi redan bevisat att det är basen gånger höjden genom 2. Så att det ska vi räkna ut i nästa steg. Vi skriver upp de här först. Arean för T3 minus arean för T2. Det är lika med arean för T1. Och som jag visade innan, den här biten, arean för T3, det är ju den vi har här uppe. Och den är ju basen gånger höjden delat på 2. Basen gånger höjden genom 2. Och arean för T2 här, det är också en rät triangel. Och det har vi visat innan hur man kan räkna ut det för rätvinklad triangel. Och det är ju basen som är x gånger höjden genom 2. Så den är xh genom 2. Så nu skriver vi bara in alla de här värdena på raden nedanför. Nu håller jag på att glömma de här ekvivalensbilarna. Det vill vi inte göra. Så va. Vackert. Arean för rektangeln. Minus arean för tredje triangeln. BH genom 2. Minus XH genom 2. Det är lika med arean för triangel 1. Här nu har vi ju en hel BH. Och så ska vi ta bort en halv BH. Om vi har en hel och tar bort en halv, då har vi bara en halv kvar. Så det här måste vara lika med en halv. Och så har vi kvar xh genom 2. Och det är lika med area för vår triangel 1 som vi ville räkna ut. Nu ska vi bryta ut här. Vi ser att i den här termen har vi ett h. Och i den här termen har vi ett h. Vi har också en halv här och en halv här. Så vi kan bryta ut h genom 2. Här har vi h genom 2 och här har vi h genom 2. Allt det kan vi bryta ut. Så vi gör det nu. Då skriver vi h genom 2. Kvar i den här termen då får vi bara b. För vi vet ju att h genom 2 gånger b, det är ju bh genom 2. För det blir det ju när vi multiplicerar ett heltal med bråktal, så kommer den upp i täljaren här. Och här har vi h genom 2 också. Och då har vi bara ett x kvar. Så här minus x. Så här får vi h gånger b minus x. Det är lika med area av triangel 1. Och det är ekvivalent. Och här har vi nu ett tal gånger ett bråk. Eller ett tal gånger ett rationellt uttryck. Så då kan vi skriva det här talet där uppe. Så då får vi h, b minus x genom 2. Det är lika med area för triangel 1. Och det är precis det vi har här. Om vi tittar på triangel 1 så är ju det här basen. Det är ju b minus x. Har vi den biten här. Och höjden är ju den. Så vi har visat att basen gånger höjden genom 2, det är lika med arean för även den här triangeln. Nu har vi det tredje fallet. Fall nummer 3. Och den tänkte jag att, jag tänkte rita upp den. Och så kan ni få möjligheten att göra den själva. Här har vi höjden och hela den här biten. Här är från till hit. Kan vi kalla den basen. Så kallar vi den här biten här. Kan vi kalla för x. Och den biten här då är ju b minus x. Så. Och nu lämnar jag det här som övning till er. Vi kan ju tro på att det går. Om det går för den här räta. Och det går för den här som var icke-rät. Oj. Här, när höjden var utanför, så tror vi väl också på att det går på den innanför. Men det kan ni få öva på och försöka bevisa det själva.